Nu ska vi skapa en delete-fil som får ta bort poster. Delete.php börjar med att inkludera connection.php, kontakten till databasen som vi behöver så fort vi gör någonting med databasen. Vi har en variabel som vi kallar för SQL och då ska vi ha det SQL-kommandot delete från tabellen elever. Where id, och då skulle man kunna skriva id exakt vilket id det gäller, men vi skriver frågetecken, alltså en placeholder, så vi kan använda det SQL-satsen flera gånger. Kanske inte just i detta exemplet, men när man gör det. Och vi ska preparera den här SQL-satsen med dpcon och lägga allting i ett objekt som kallas för statement. Vi skapar en array som vi kallar för data. Och då ska vi ta ett ID7 kan vi ta. Oj, array var konstigt. Ja, det är caplocks. 7 sätter vi det. Då ska vi ta bort nummer 7. Och sen är det, ska vi statement exekvera den här SQL-kommandot. Och vi ska skicka in den arrayen där med 7an. Sen är det bra att sätta dbcon till 0 så att vi stänger connection med databasen så det inte ligger och slaskar det. Ska vi se här. Det var allt. Så, det ser bra ut. Då går vi tillbaka och så tar vi delete. Så, nu ser vi ingenting. Här har inte hänt mycket heller. Alva är fortfarande kvar. Då ska vi sitta här, tar vi select. Här ser vi ingen Alva och uppdaterar vi. Så är nummer 7 Alva borta. Så går det till.